give me something spectacular. Ja, ja, vi kör på va. Wow. Det fan, så skulle man vilja stå hemma och göra. Ja, varje kväll. Liksom. Ja, det är bra så. I hjärtat. Det var Chef Stable på riktigt. Ja. Nu är det dags för Stockholms bästa köttrestaurang. Äntligen! Yes, Steakhouse. Kött Steakhouse. Men första stoppet, Noema. Jag har inte provat det tidigare, inte du heller. Nej, det är helt nytt. Det är helt nytt och jag ställde frågan på min Instagram. Vart finns Stockholms bästa köttrestauranger? Och många bara, Noema. Och det har ju bara haft öppet jättekort. Sen november tror jag. Ja, så de har lyckats sätta klorna i Stockholm. Så vi ska se vad de har. Tung dörr. Stor dörr. Nu är det Gillis. Tror du att du inte har kepsen på dig idag? Nej, det tror jag inte jag har kepsen på mig idag. Fan, vad schysst. Värst klassiskt. Fin restaurang. Hallå! Hallå! Välkommen. Tackar. Tackar dig. Sjukt tackar dig. Tjena! Fan, vi har en mästerkocks kollega i luckan här också. Fan, är du överallt? Fan. Ja, jag är lite överallt här. Ja. Verkligen. Kul att ni är här. Ja. Kul att vara här. Fan, vilket ställe. Ja. Det är Sprojlands nytt och grabbarna här har gjort ett fantastiskt jobb och sätta upp allting. Sjukt snyggt. Ja, galet fett. Sjukt snyggt. Här har vi Jocke som är en av ägarna. Stämmer bra. Schysst restaurang alltså. Stort tack. Stort fan, här har ni inte snålat på detaljerna. Det kan man lugnt säga. Nej. Helt klart. Ja, berätta, vad är det för koncept? Jag har förstått att det är liksom schysst mat, plockisar med fokus på kött. Mycket riktigt. Sharing är tanken. Man ska dela på det mesta. Mycket mellanrätter från hela världens hörn. Ja. Och sen så kommer ju köttet i. Det låter som att ni har haft mig i åtanke när ni skapade det här. Ja, det är kanske precis så jag älskar att äta. Ja. Kul. Jag är så sjukt taggad så vi sätter oss och vi drar igång. Härligt. Roy, vet du vad meningen med livet är? Gå på restaurang. Ja, vet du varför Noema? Jag tror det här namnet Noema, det är meningen tror jag översätter. Ja, men jag gillar och sen jag vill inte smaka maten än, men jag, alltså, jag känner bara att konceptet sharing rätter plockisar från hela världen och sen fokuset är på liksom kött. The main event det är right up my alley. Det här är ett bra ställe. Jag känner det. Jag känner det kan inte vara dåligt. Nej, de har blandat in så mycket. Jag tror att det här är liksom mat från alla världens hörn, bra kombination, bra kockar, ja. Stämningen, stället, the location. Ömans varuhus och så är vi. Och hade de ett bra skåp här. Ömans varuhus. Ja, du är för ung va? Jag som är lite äldre har ju varit med och tittat på Ömans varuhus. Man växte upp på 90-talet så att titta på Ömans. Det var ju som intriger. Vad och nu är man men i vad huset. Är Ömans varuhus? Berätta lite. Men för fan Roy, det är ju svensk kulturhistoria. Vad är det för något då? Ett av de mest framgångsrika eller typ så här, success-tv- serier i svensk historia. Det är ju Rederiet, det är klassiker. Har man inte sett det, ja, då... Okej, det var en film? Nej, serie. En serie som utspelar sig i... Varuhuset Öhman spelas in i det här i huset. Varna fastigheten. Ja. Okay. Och innan det så var det här faktiskt Shells huvudkontor, tror jag. Så det var ju så alltså bensin... kunde tanka bilen typ. Det var bättre för... Killen som kan sin stadshistoria. Ja, men det här huset, det kan ju... Alltså, det är ju mumma. Det är en ära att sitta i dessa lokaler. Och tänk så vara med Roy också. I give you all I can, but then you go and break my heart. This
true love, this thing right here. So I'm gonna leave you. Can't be with someone who doesn't care. Det låter spanskt. Det låter spanskt. Wow. Risotto med tryffel. Risotto med tryffel, guanciale och parmesan. Men vad fan, vad har vi kommit? Spicy kycklingvingar. Alltså nu pratar vi tillbehör. Nu pratar vi riktiga tillbehör. Och... Vi sa ju det i början, alltså det som kommer skilja ställena åt är ju tillbehören. Alltså alla borde ju... Alla vet ju bara att liksom ha bra kvalitet och ha en bra kött. Ja. Tomatsallad. Oj, det där så gott ut. Bakad feta ost med kapris, oliver, tomat. Hoppsan Kerstin, dra och bada. Nu pratar vi. Chicharrones. Broccolini. Råbiff med oxmärgsskum. Det låter. Ja, det känns som att det här är... kommer vara gott. Det här är ju biffkarriärer här. Och det är ju en halv breed. Så det är hälften wagyu och hälften black angus. All right. från Australien. Och sen så det här är entrecote Miguel Vergara. Så spansk entrecote. Ja, den är spansk. Som vi hängmörar själv i vår hängmöringskyl då, i en månad ungefär. Det är då vi tycker att den liksom... Då vi har blir som olika, liksom, ja. Ja. Det blir inte bättre ändå liksom. Nej. För att går den över så kan man ju också hamna i det här ännu mer funkiga träsket. Liksom. Det vill man inte vara. Ja. Så att, och också i vår hängmörning kyl så har vi ju liksom att man kan ju som gäst boka liksom chambre separé. Boka en hel liksom längd själv om man vill. Så just nu har vi en som hängmöras för en gäst liksom och en sällskap. Jaha. Så det står ju liksom Zlatan. Jag kommenterar ingenting. Nej. Men det var min gissning i alla fall. Ja. Kan vara. Det är jag, Gillis. Du bjuder på middag. Jag är bjuden. Ja, den 27 september. Åh, vad trevligt. Då är den mörat klart. Ja. Det blir bara du och jag du också. Ja, det blir bara du, ja. All right, nu kommer Maestro med vinerna. Oj. Yes, mina herrar. Jag tänkte pröva två olika viner till det här, för jag har så mycket smaker på bordet. Ja. Vi börjar med det första vinet här. Det här är producent som heter Col d'Orcia, som specialiserar sig på Brunello. De här är alltså i Italien. Kända vinet är... Brunello del Montalcino, som görs på 100% Sangiovese, eller Sangiovese Grosso som de kallar den där. Mm. Här är deras, kan man säga, instegsvin som heter Rosso del Montalcino. En 100% Sangiovese, ekologisk producent, fantastiska viner verkligen. Det här är instegsvinet som är så här lite lättare att ha en bra tanninstruktur och en bra syra. Det passar mycket till, kan man säga, era förrätter, här era mellanrätter, först och främst skulle jag säga. Du vet, när de benämner äckliga viner på Systembolaget, då brukar de kalla det för stramt och nyanserat. Ja, det här var inte stramt och nyanserat. Nej, det här var inte stramt. Det här var fruktigt och fylligt. Då fick jag veta att vi ska hålla oss borta från det stramt och nyanserat. Jävlar, ja, det var inte dumt. Det var fantastiskt. Mm. Otroligt. Jag kör på här med tanke på det härliga köttet också. Mm. Så vi hoppar till USA. Bogle heter det här. Bogle Family Vineyards kommer från Clarksburg, ligger lite inåt landet. Så det här är verkligen en varm, härlig Cabernet Sauvignon. Mycket struktur, mycket tanniner, mycket frukt. Perfekt i köttet då med andra ord. Exakt så är tanken. Mm. Ja, nu känner man lite mer. Hoppar du upp en fiskas hoppar upp en fiskas. En liten fiskas också, får man säga. Men just det här är som handen i handsken till vårt kött. Liksom, det går inte, det finns så mycket bättre än så här. Just det här varma USA-frukten. Det blir inte så mycket bättre än det här. Och igen, jag skulle verkligen göra precis som ni gjorde. Ta en bit kött och sen ut med vinet och se hur vinet ändrar karaktären också. Sådär, njup med det här. Mm. Dra och bada, Roy. Nej, helvete vad det var. Älskar när de grillar, när man känner verkligen det grilliga. Ja. Men fortfarande så här mörk. Det här var australiensk biff. Australiensk biff. Mm. Åh, den var herregud. Man känner ju vaggen, den är så jävla. De här små liksom. Det är inte mer fett, det är liksom
exploderar i munnen när man äter det. Det är en sån smak explosion. Det tillför ju så jäkla mycket. Alltså alla ställen känns som att som vi kommer att gå på kommer ju ha en bia. Frågan är vem som har Stockholms godaste bia. Du, det här är ju high class och nu är det svårt. Undra vad som kommer att skilja dem åt. Mm. Den är väldigt bra då. Så hade vi den spanska entrecôn. Jag har ju varit i Spanien lite nu på sista tiden. Ja, du nästan så att du pratar spanska när du kom hem nu. Det var ju... Pero, ja. Nej, men jag har haft problem när jag har varit i Spanien att hitta liksom schysst kött, i alla fall det jag har varit. Så att det här är spanskt kött. Och det är sjukt bra. Ja, det var det va. Mm. Det här är medium stekgrad, tycker jag är perfekt. Det här är, ja, passar ju allt och alla. Och entrecôte. Den ska nog vara så här, tycker jag. Ja. Vill du prova lite här? Här har vi en GSP. Pepparsås. Mm. Du, entrecôte. Det var väl sjukt bra. De hade min favoritsås här också. Bordelaise. Ja, den där fina rödvinssås som de monterar ner benmärg i. Mm. Den här gjorde jag och Nicke till vår nyårsmiddag. Ja, ni gjorde just den. Ja. Vi andra kör en vanlig rödvinsdoja hemma, men det ska väl vara lite. Ja, så finns det IKEA. Ja, men just då var det. Det måste vi prova. Mm. Oj. Ja, det var ju... Mm. Wow. Jag har ju inte keps. Du äter med fingrarna. Det är... Jag också. Det... Ta med mig här. Det, vi håller på med livsnjuteri nu. Ja. Kolla här. Är det soppan gick jag på precis? Ja, gjorde det. Hur var det? Guanciale. Och tryffel. Parmesan och tryffel. Den här var... Vilken sjukt bra side dish alltså. Mm. Och jag älskar risotto. Alltså jag älskar risotto. Mm. Sen tycker jag det är kul med, vad kallas det här nu igen? Kapris. Exakt! Mm. Det var det ordet jag letade efter, kapris. Det var supergott. Jag gillar ju kapris. Ja. Och det kan vara så här en liten våg eller en vattendel. De här var goda, det är typ så här picklad selleri. Mm. Tomater, feta och kapris, det var en riktigt fräsch side. Smasher. Ja. Jag håller med. Är det citronsäst på det? Vad är det här? Eller... Ja, stämmer nog bra nu. Eller apelsin? Apelsin, citron. Man känner syran, den är jättefräsch till fetan. Mm. Jag tycker den bara ser jättebra. De var ju sjukt stolta över sin råbiff här också. Jag bara, vad ska vi ta då tycker ni? De bara, råbiffen. Mm-hmm. Ja, den ropar de upp. De ropar upp den. Så ska vi se nu då. Och vad var det, märgkräm eller vad sa Ja, råbiff med någon märgkräm. Jag vill säga, och mycket parmesan, precis som det ska vara. Oh my god. Är det så? För jag är så otroligt svag för... Här. Den är så otroligt svag för råbiff. Där har du. Wow. Helvete av dem. Mm. Den var extremt. Vad är det du känner? Är det den här märgkrämen som är så jävla... Märgkrämen. Och så är det någon typ av... Eller friterad lök, eller? Friterad lök, va? Wow. Den där är ju en höjdare. Jag förstår att de nämnde den där. Okej, okay. Are you ready for the spicy stuff, Gillis? Jaha, är det vingarna nu? Mm. Det här är ju någonting, det här är en av mina svagheter. Jag älskar sån här. Ja, och du vet en kall öl. Det här är min typ av gång liksom. Mm. Mike Hanna, jag älskar det. Gott. Jag drog inte och badade med dem. Nej. Som de andra rätterna, det har ju verkligen varit då. Ja. Papang. Ja. Nu tänker man så här, vad fan har de inte, men det är jättebra, men allt annat på det här bordet har ju varit så jävla hög nivå. Så den här var god. Broccolini med ärtspuré hade de här. Är det vegetariskt? Det är vegetariskt. Och hackade sådana här marconamandlar. Då hoppar jag tar den här. Mm. Vadå? Mm. Mm. Det här är en bra side. Passar perfekt till köttet, tror jag. Vad är det? Var det bra eller? Nu gör du så här. Ta en sån med mandlar och ärtspuré och allting. Så äter du den. Sen tar du en bit entrecôte, doppar den i ben och äter den. En match made in heaven. Ja, det är så. Ja. Ja, då blir det ju inte helt vegetariskt.
jag ska veta eller säga att jag gillar faktiskt broccoli. Men det här var faktiskt väldigt, väldigt bra. Men det som slår, tänk vad lite riven ost kan göra. Det blir alltså, det blir så jävla gott. Parmesan med sältan, alltså det blir så jäkla gott. Det är bara pommes som det här har vi ändå. Okej, okay. Det var god krydda. Är det dill eller? Det är lite dill i den. Bian var bra. Ja, den är bra. Pommes fritesen är bra. Men inte lika god som den bian som vi åt en gång förut. Kommer du ihåg den? När jag beställde in fler. Ja, det har aldrig hänt. Kommer du ihåg när jag satt och åt bian med sked? Ska vi ställa stället eller? Nej. Nej, vi ska inte gå dit idag. Nej, vi ska inte gå dit. Men det var ju bian som slog då. Och det de var har bytt ägare och inte lika god längre. Nej, men inte det. Nej, jag aldrig. Det kom in en. Den var större än den där, för vi skulle dela den på två. Och efter när jag skulle dra mina pommes frites, då var det slut. Jag bara, vad fan är det? Nej, då jag stod och drack den där jäveln. Det var överraskande. Vi träffade ju Reinfeldt där. Ja. Han kände inte igen oss. Han kände inte igen oss. Det där då, chicharrones. Friterat fläsksvål med kimchi mayo. Åh, det låter ju som att det är någonting för mig. Det är jag har ingen aning om hur det här kommer att smaka faktiskt. Det här ser ju ut som när man ger barn, såna här, du har ju så barn i den här åldern som äter såna här ostkrokar va, som är, eller gör man inte det? Det finns fortfarande. Ja. Det är gott. Det var det, men skulle jag kunna tänka mig bara att sitta hemma framför tvn och doppa det. Alltså det är inte, alltså det är gott, det är jättegott. Och det är ändå, du känner lite hetta va, eller? Men Gillis, på riktigt, det här är första stoppet. Och jag känner att det här är väldigt njutbart ställe alltså. Mat sitter, från alla världens hörn. Man sitter som en kung. Som mjukt och skönt i välstoppade soffor. Personalen liksom har varit sjukt trevlig och du vet, med leende och bemötta. Maten var topp. Det är inte ofta man går ut och man liksom, och man njuter av, verkligen njuter av att det är gott. Och det som slår mig också, det är att vi kom vid öppning. Vi var stort sett själva. Nu är det fullt. Och det har inte gått länge, det har gått ungefär en timme. Nu är det liv och rörelse, man hör här, det här mysiga tycker jag. Mysiga, och stället är ju sjukt nice. Så vi kollar om vi kan få några ord med kocken. Skit i han. Chefen. Fan, det där var gott alltså. Ja, härliga grejer. Den där krämen till råbiffen, vad var det för något? Ja, men det är oxmajskum som jag har rökt och sen gjort en härlig skum i sifonen. Oxmärg, vad var det mer i den? Alltså, den var sjukt fyllig. Nerkokt, alltså nerkokt fond och det är ett jävligt fett recept alltså. Ja. Alltså allt var sjukt njutbart. Ja men roligt. Sälta on point. Alltså det var, du vet. Kul. Vi hade så jävla många rätter som vi också ville köra. Ja. Alltså mac and cheese kroketterna och enduja musslorna och alltså vi har ju flatbread pizza med rödbeta. Alltså jag tycker det. Alltså, du fick ett axplock av vad vi har, alltså det är galet. Nej, men jag gillade kombon och jag älskar det här sättet att äta. Små sköna rätter och sen en main event of the evening, köttbricka. Alltså som sagt, vi jobbar ju så jävla mycket med skåpet där borta. Ja. Vi måste ju gå och kika på alltså. Där vi hänger i egna svenska mjölkkossor och spanska också för den delen. Ja. Men sen brukar vi sticka upp liksom en i veckan i alla fall. Så att vi har tom och kvällar, specialkvällar liksom, sådana prylar. Det är lite härligt. Ja, men spännande. Ja, men det är jäkligt häftigt. Alltså spännande mat, sköna sites, otippade sites. Ja. Alltså med risotton var ju kunglig. Risotto med guanciales och pecorino och mycket lite bra. Roliga grejer. Mycket bra. Tryffel. Sjukt njutbart. Och jag tycker att alla som vill komma och sitta och njuta ska ta sig hit. Fan vad härligt. Vi ses. Ja, verkligen. Ja du Gillan, det här var en bra start. En extremt bra start. Det här skulle jag säga, den kvalar in ganska fint i Stockholms bästa köttrestaurang. Det gör den. Det här är ny, det är ny, det är nytt. Ja. Och man har ju så, man vet inte vad man förväntar sig. Men när du kliver in så har du ganska höga förväntningar. Jag tycker den hade allt som man förväntar sig av ett restaurangbesök. Trevlig personal, trevlig atmosfär, man kände sig pampered. Grabbarna i köket, sjukt trevliga. Älskar när man brossiga. Ser köket. Man ser köket, man ser dem jobba klint. Maten. Kolla eldflammorna liksom. Ja. Jag menar, ja, är otroligt hög kvalitet. Mina favorit som jag tar med mig härifrån, som side till köttet. Risotto, banger.
Råbiffen, banger. Jag gillade broccolinin. Och fetaosten. Bearnaisen var bra, bordeläsåsen var bra. Och nu får inte jag ta samma, eller hur? Nej. Jag har paxat. Nej, men vi har många restauranger att besöka. Ja, men jag håller med dig då, det du säger. Råbiffen. Lite överextra skulle jag säga. Jag tycker den var helt... Och bearnaisen, finns inte någonting att klaga på. Broccolinin, för mig som inte är vegetarian, den var faktiskt sjuk. Alltså allting har varit grymt. Grym. Ska vi göra oss skuldfria och gå till nästa ställe? Let's go. Nu ska vi faktiskt, Gillis, till... Nu ska vi faktiskt bort från stan. För att sen komma tillbaka till stan. Bort från stan för att komma tillbaka till stan? Yes, vi ska ut mot Sickla. Mm. Det är fan, nu börjar vi komma hem till mina hemtrakter. Ja, rask promenad nu. Rask! För att det är fel håll, Roy. Ja, det är ditt. Det är åt det hållet om vi ska till Nacka. Ja, ditt skoj. Ja, nu tror inte jag alla vet vart Nacka ligger från det med. Nu är vi i Sickla centrum. Och utanför nästa stopp. Som heter Sovel. Som är, de, alltså det här stället har en otroligt passionerad ägare. Som liksom verkligen brinner för det hon gör. Och är super, tyvärr kommer vi inte få med henne på video. Hon var inte på... Filmhumör. Filmhumör. Men det här är... Hon jobbar med passioner, så det är jättekul att vi kan vara här. Vet du vad Sovel betyder? Jag hade ju en gissning, men eftersom det... Jag skulle säga inget extra, inget onödigt. Men jag kanske jag har ingen aning. Det är min gissning. Sovel är det bästa på tallriken. Alltså till exempel att om jag skulle säga till dig att nu äter du inte bara sovel, Gillis. Alltså ät inte bara köttet, utan ät potatisen och såsen också. Eller typ att dubbelsovel på mackan. Det är både ost och skinka på mackan. Förstår, det är liksom det huvud... Men sa du att det var svenskt? Det är ett svenskt ord, det är ett svenskt gammalt ord, sovel. Vad är jag för jävla sven? Jag har ingen aning. Fett, keff jag. Fett, ja precis. Jobbar för mycket i orten tydligen. Du är så jävla dålig, Gillis. Jag är så jävla dålig. Det är ändå lite speciell känsla när man går in. Man tänker inte att man ska liksom gå på köttrestaurang när man kommer in här. Jag har ju varit här förut och blev bjuden av en god vän. Ja. Och han sa bara, bästa köttrestaurang. Men vet, han är juggar, vad fan jag tänker, vad fan vet han om kött? Så kommer det upp så här, jag tänker exakt samma som när man kliver upp här. Bara, vad fan är det frågan? Kommer vi komma till någon skolmatsal där uppe? Men så kommer man upp och så bara, wow. Ja, det finns någonting här. Wow. Och sen är att maten också är riktigt, riktigt bra. Här har vi dem. Fan, vi har mycket kött att välja på här. Ja. Alltså, det är ändå bra pris här. Ska vi ta en svensk entrecôte, Roy, och en amerikansk biff? Kolla här sig i menyn vad de har, Gillis. Ja, det får vi göra. Fan, vad du gick igång på den där. Ja, men det var fan... Tänk när du kan titta där och sen bara... Ja, jag gillade just att du kan köpa ditt kött sen när du, om du går hem eller kommer fler. Ta med sig köttet. Oh, ja, exakt. Här är vår plats. Här är vår plats, ja. Här är vår plats. Alltså, vet du vad jag tycker det här känns som, Gillis, det här stället? Det känns lite... Lite utomlands. För mig, alltså... för mig känns det här ren... Det här är ett steakhouse. Alltså det är gediget. Det är alltså kött. Vad fan det är. Nej, men, jag gillar det här. Alltså själva du vet. På, alltså det här på stället. Sättet du vet. Borden står på. Och stora fönster. Och utsikt över shopping. Sen så vi kanske typ sitter i... Barcelona. Du är ju spansk. Ja. Säg att vi sitter i Barcelona. Ja. På Corte Inglés. Ja. Och på en restaurang. Och kollar ut över stan. Alltså det är typ lite den känslan. Vad tycker du om menyn? 200, 300, 400. Vart läser du? 500. Kött, Roy. Vart läser du? Det är det vi ska handla om. Det är kött. Släpp desserten, Roy. Kom in. Där har du. Där. Och jäklar. Här har vi. Nu förstår jag vad hon säger om bred meny. Det fanns. Här fanns det att välja på. Just det. Jag vet vad jag ätit. Jag känner igen det. Högrevshjärtat här, Roy. Grillat högrev är sjukt gott. Du vet, du kan tro ett halvt kilo. 405 kronor. Det är grejer. Det är nog en enkel steak. Mumma. Men vet du vad grejen är med högrevshjärta? Jag brukar grilla det på sommaren. Jag med. Du får ju otroligt. Jag älskar att grilla det. Alltså högrev. Men grejen med högrev det är att man måste äta det direkt. Blir högrev kallt eller liksom sjunker för mycket temperatur, då blir det segt. Jag skulle säga att de flesta kött så gör det ju ta. Men högreven blir ju känsligare såklart. Men en bra stekt grillad högrev. Det är gott. Ja, du får kraftig extremt köttsmak. Mycket. Ja, du får... precis. Mm. Ja, vi beställer in lite och ser vad de har. Ja.
Right, så där är gillat. Ja, du är gubben. Får jag säga en sak? Ja. När man tänker en köttbit, då i min värld, entrecote, beef, det är det här. Jag tycker det ändå var lite kul att man fick dem i hela stycken så här. Ja, nej, alltså att de är liksom inte upptranschade. Här har du en köttbit, varsågod. Här har du en köttbit. Ja, halv kilo, varsågod. Nej, men det är ju lite så folklig uppläggning, eller liksom, det är ganska... Ja. För mig är det väldigt tydligt vad det här stället går ut på. Det är köttet för mig. Det är, alltså, det är köttet. Och sen, hur stor köttbit vill du ha? Det är frågan. Ja. Vill du ha 200 gram eller halv kilo? Macho. Ja, jag tycker kul. Ja. Och sen vad vill du ha till? Det spelar så stor roll. Köttet, det är så här. Ja. Och så till varje köttbit så får man välja... Fyra, va? Nej, tre. Tre var det. Men vi valde lite extra. Ja, vi valde lite extra. Ja, vi testar. Vi börjar hugga in. Ja, absolut. Ska vi börja direkt med den här entrecoten? Till dig, Gillis. Och till mig. Oj, det här var ganska... Ja, det är medium rare, va? Det är exakt min kategori av kött, kan jag säga. Det är exakt min kategori. Perfekt stekt, va? Ja. Vilken jävla köttbit. Ja, alltså... stekgraden... karamelliseringen, man känner det tydliga grill, så den är jättebra grillad. Ska vi säga att det här är amerikanskt? Det här är amerikanskt kött. Ja. Jag är ju svag för amerikanska, det är ju framförallt att det är ju extremt mört. Kanske inte lika mycket smak som är i svenska. Bra, låt mig skära upp lite biff då. Oh, så är det bra ut. Ja, det ser jävligt lovande ut, tror jag. Jag tror att den här är lite mer åt medium. Men man känner ju på biffen när man skär igenom, alltså med den här kniven, att det är... Alltså, att det är amerikanskt medium rare. Ja, men nu är det börjat likt någonting. Det här är ju jävla... Nej, det är perfekt. Oh. Det är perfekt. Jag skulle ju... Har vi någon peppar? Ja, det har du hos dig. Mm. Det, ja, men det här är ju... Kolla styrkladen. Satan i min gata. Då är lite peppar, vill du ge mig? Det är bra kött. Alla gillar den här köttbiten. Det är en klassisk köttbit. Om man tänker en... Skulle man ta det här mot en svensk, så skulle svenska ha mer mos i skärningen. Den skulle ha mer smak. Men det här tillsammans med... Den skulle inte vara lika bör. Nej, absolut inte. Men jag gillar det här, även om det kanske är lite fel. Så tycker jag det här är... När det är så här... Vad är det som skulle vara fel, menar du? Just för att det kanske är amerikanskt, att man ska vara... Ja, men det ska vara det svenska, liksom. Men jag gillar det här. Jag älskar det här. Ja, det är amerikanska. Det är kött, det är vin. Och det är så mört och så jävla... Kul att du behöver inte be om ursäkt för att du tycker att köttbiten är god, Ilis. Nej, tack. Jag behöver inte ha dåligt samvete. Nej. Potatisgratäng. Det här är någonting som jag tycker är för jävla gott på generellt sätt. Det var med purjolök och grejer. Ska jag vara lite grinig? Då skulle jag väl haft en lite mer mjukare. Du har fortfarande så här motstånd. Lite mjukare, lite mer salt, ja, lite mer ost. Jag skulle ha lite mer tryck i den. Lite mer tryck i den. Mm. Men den är god. Alltså hit kommer man om man ska äta en köttbit. Tillbehören är ju ingen så här raketer direkt. Nej, jag håller med dig. Alltså den här entrecoten. Den här är ju ja, faktiskt. Sen jag skulle vilja ha lite mer salt och peppar generellt sett faktiskt. Mm. Den här var lite rolig. Den här bean. Med bacon och chili bea. Fan, det är lite synd ändå att det är så här bea på såsbas. Mm. Alltså man hade ju velat haft en lite varm... Mer från, ja, och grönpeppar. Jag tycker du känner den här typ råa pepparen. Den är inte den här stekta pepparen. Lagade pepparen. Jag skulle ha haft lite här konjaken där. Konjak och peppar så hade det varit bra. Du vet, det här gillis. Ja. Det här brukar jag gilla. Till kött. Älskar det. Bakad potatis.
har du lite salt. Det där är tillsammans med bara lite typ skagenröra. Ja, eller gräddfil. Ja, gräddfil och lite gräslök och... rödlök, finhackad rödlök. Mm. Och lite al dente den här. Den också. Så köttet är ju liksom... är ju väldigt, väldigt bra, ja, tycker jag. Om man går väl hit kanske... om man bara vill ha bra köttbit så... Man går hit och käkar en bra köttbit. Ja, och... får man säga att det är väldigt, väldigt rimlig peng ändå? Alltså det är ju sjukt prisvärt här. Ja, sjukt prisvärt. Jag tycker, ja, att du får väldigt mycket för pengarna, det får du ju. Men de är ju otroligt kunniga på köttet här, det är de. De är duktiga de är på kött. Jätteduktiga på köttet. Mm. Och det är det handlar om. Tillbehören, inte mina favoriter. Köttbiten, den var topp. Jag håller med dig då. Det är en bra köttbit. Det är en jättebra köttbit, ja, och pommes frites, ben med bacon och chili. Ben, men det var min favorit. Ja, min ågrom. Ah, ja. Vi käkar upp och så drar vi till stan. Mm, tillbaka till stan. Gillan, yes, you ready? Alltid redo. Ja, det blev en liten skönhetssömn på vägen in till stan. Ja, matkoma kan man. Ja, nej, men för grejen är att vi tänkte bara, fan, vi ska äta 3 stora middagar till. Mm. Det kommer inte gå, vi får ta det imorgon. Och idag är imorgon. Och nu är vi här på Drottninggatan och utanför Grill. Gammalt, klassiskt ställe. Det är lovande, kan man säga. Jag har inte varit här på ett tag, så jag är sjukt taggad. Jag har aldrig varit här, så jag är ännu mer taggad. Nej, jag är ännu mer taggad. Vadå, du har aldrig varit här? Nej, första alltså, gången. Alltså grejen, jag jobbade på Gamla Brogatan förut. Och det här är 10-15 år sedan. Och då var jag då kom jag alltid hit, både på kvällar och luncher. Alltså. Det förstår jag, fan vad mysigt det är. Ja. Hej Elis. Har jag bokat bort oss. I... I sjötema. I sjötema, ja. Sjö- och zebra-tema. Ja. Okej, om du sätter dig där bort så sätter jag mig här. Sitter som 2 kungar. Hallå. Du, vi kommer in smidigt. Men frågan är när vi har ätit klart om vi kommer ut lika smidigt. Ja. Det är ändå ganska sjukt att du aldrig varit här, Elis. Ja. Alltså, jag tänker alltså, du är ändå kött... du älskar ju kött. Ja, det är typ en av de märkligt. Första köttgrill. Ja, just att man hör på namnet grill. Då. Ja. Grillis. Grillis borde ha varit på grill. Har du sett att det är så här olika typ kulisser här i, vad kallas det här? Det är någon djungel, ser ut som. Djungel, här, vi är typ i... Är det safari, savann? Jag vet vi sitter det i våran jaktloge, ja, nere på savannen. Och sen har vi... vad är det? Cirkus. Så lite där borta är Tokyo Street. Det har ett tåg. Man kan sitta i där borta. I dressinen. Ja, och sen har en gammal fransk bistro. Det, det finns mycket ställen på stället. Tjena grabbar, kul att se er. Vi har sådana köttsommelier idag. Jag heter Rasmus och jag tänkte bara presentera våra köttbitar och er. Här ute har vi platasalt och ryggbiff. Den är World Series Challenge-vinnare 2 år i rad. Vi har även entrecôn från samma ställe. Våran Miguel Vergara T-bone, svensk oxfilé och kvällens huvudpunkt är självklart våran A5 Wagyu från Kagoshima. Fan, den där får man hjärtinfarkt om man äter, tror jag. Ja, men vi behöver inte äta hela. Det sjuka var att första gången jag fick en sån där så stod jag hem den, så skulle bjuda lite poler, så började jag skiva upp stora skivor och grilla till alla. Så alla fick varsin. Att inte jag var bjuden. Nej, men det gick inte att äta så mycket. Nej. Alltså, du klarade 2 bitar sen man var. Nej, det är ju som om man tycker pasta är mättande. Det där är ju ingenting mot det här. Det var kul med den så här köttsommelier förresten. Ja, coolt. Kommer in. Det där efterfrågan, jag tycker det är så jävla kul. Ja. När de kommer ut och visar köttbiten. Så här ser den ut innan. Ser ut. För när vi får se den tillagad, då är det så svårt att säga. Det är lite som när man är utomlands och får välja en hummer i tanken. Så här. Ja, den precis. Vill jag ha. Ja. Ja, men jag gillar det. Jag tycker det är så. Så där borde fler göra. Jag förstår inte att fler gör det. För jag tycker det är... otroligt trevligt när de kommer och berättar om det och hur det ser ut. Men Gilles, jag tror jag har en beställning till oss. Får lita upp mig. Bra, jag litar alltid på dig. Då kör vi. Alltså lite privilegium är det ju att få komma en halvtimme innan de öppnar. Mm. Det är när man har ett namn i branschen, det gäller ju inte alla. Ja, bara, utan man kan inte bara ringa, bara tjena, det gör han här från Sumpan. Det skulle nej, kunna... hej, jag ska komma med Gillis. De bara, ja, han har inte varit här. De bara, då måste vi. Ja. Mm. Han som är här så ofta. Så. Ja.
Ja, det är fantastiskt faktiskt att kunna ha dem. Det är du och Laila Bagge. Hörde att hon hade gjort någonting med... Hon hade ju hållit Ålandsbåten eller någonting sånt där. Ringt och bara, jag är lite sen, håll båten. Är det så? Håll båten. Det är sjukt. Då har man nått stjärnstatus. Då har man nått. Man men det är ändå en bra början när man kan ringa till restaurangen. Du, jag kommer, jag kommer en halvtimme tidigare. Ja, du är ju som Laila Bagge för restaurangen. Oj. Oh, jävlar. Mina vänner. Wow. Oj. Sour. Uff. Show, I like it. Det var bara jag som fick en Illis. Åh jävlar, det kommer inte repsa. Oj. Jag har fint. Wow. Det kommer med. Ja, jo, jag tackar. Oj, hoppsan. Tack så jättemycket. Alltså, smakade det här var cherry whiskey sour. Det var en grej. Åh, doften här. Var den också skitcool? Den var också skitcool. Är det så? Mm. Vad vill du byta? Mm. Ja, den var skitgod. Den där var... Men kan inte vara godare än den där? Jag vet inte, den där var god. Den här ser ju som ett konstverk, verkligen. Mm. Det här gillar jag. Du gillade också den? Ja, det här var ju. Alltså, här det. är lite tryck. Det här är bra, men det är ju fantastiskt goda drinkar. Sjukt goda. Mm. Det här är en bra början. Mm. Du vet, om man har lagt den här grunden nu, och då shit, kan det bli bra. Jag tänker vi börjar med lite bröd här, med den här där. Tackar. Då har ni lite knäckebröd, hemmabakad kavring, lite sött. Och sen smöret är ett vispat benmärgssmör. Det ligger passande där i benen. Visst gör benen. Det. Ja. Visst gör det. Ja. Hoppas det tackar. Alltså, tror de håller den här nivån hela vägen ut till? Det är sjukt alltså. När de kommer in på det här sättet med brödet, man kan liksom leverera på flera olika sätt. Mm. Men det här just var... det här med märgssmöret i ett märgben, det är jäkligt trevligt. Och allt bakat. Ja, det är som du säger, det har ju börjat extremt hög nivå. Mm. Det här med smöret, det är ju otroligt intressant. Alltså. Det är fantastiskt. Mm. Om man tar det här bakat här, det vill man gärna prova lite idag. Ska ha en bit? Mm. Det är synd här nu när det kommer bli så mycket godta om det här, förstår du? Det här var gott. Känner verkligen att de här är bakade nu. Alltså kombo med det här brödet och märgsmöret vart ju... För bra. Med siraps. Råbiff, eller? Precis. Mm. Längst ner på trappan har vi padrons med rostade sesamfrön och havssalt. Så nästa steg så har vi rostad sidfläsk med barbecue glaze och rostad lök och lite krasse på toppen. Här har vi beef bite. Då har vi briochebröd och på ligger gräslöksmajonnäs, sotad ryggbiff, picklad silverlök och lite krasse på toppen. Näst längst upp har vi tonfisk-tartaren med gurka, honungsmelon, sojavinägrett, avokadokräm, chili-majonnäs och det har vi då lagt på ett gemsalladsblad. Och längst upp på trappan har vi löjromstartletter med citronkräm och löjrom. Sen har ni en hel råbiff där också. Ja, det var en fågel som viskade mig att det är en extremt bra råbiff. Jaså? Ja, jag har sagt det. Alltså att den ser god ut. Vad är det polenta i botten? Det är chilimajonnäs. Chilimajo? Precis, det här är ju vår signaturråbiff kan man säga. Lite asiatisk stil. Den ser så god ut så jag måste ju hålla in på den direkt. Picklad shimeji-svamp, picklad silverlök, lite bobo are också, de här runda grejerna för lite textur. Och ett friterat rispapper. Alltså jag älskar koriander. Ja, jag älskar asiatisk touch och blandar det med en råbiff. Det här var grejer. Helvete vad bra råbiffar vi har käkat. Alltså vi har käkat sjukt bra råbiffar. När man tror man äter en bra råbiff och sen så kommer man till nästa ställe. Jag och det tror det är läge att spela in Stockholms bästa råbiff nästa här. Alltså. Inte jag med då Roy, då kommer jag säga upp i kantskapen. Ja, du får vara med. Tack. Och det här är nog en av dem. Med koriander. Ja. Och löken och svampen. Det är så som man brukar ha på sushi, det är små friterade risbollar. Och rostade, chili rostade sesamfrön. Sån här. Svamp. Picklad silverlök. Majon. Risbollar. Alltså det var... Nej, den var sinnessjuk. Jag håller med. Mm. Han hade rätt, han som viska i mitt öra. Vi
Vi börjar uppifrån och ner, tror jag. Du gör tvärtom. Man ska alltid börja på topp, vet du. Jag tror man skulle avsluta på topp. Jag vet, folk brukar säga det. Jag tycker det är lika bra att börja på topp. Men du, de här ser inte dumma ut. Det här är ändå någonting löjrom. Det är någonting som du är ju kung på löjrom. Mm, vad superfina. Mm, verkligen. Kan aldrig gå fel. Det är fantastiskt. Men gå från den där till den där så blir det lite milt. Mm. Alltså det här, vi kanske skulle ha väntat lite. Den här smakade sjukt mycket. Ja. Mm, det där är ju, men, löjrom i milda smaker. Ja, alltså smetan och så. Ja. Den här var ju... Men det, man kanske skulle gjort sådär. Och boom. vi började. Men vi gick inte, vi började på topp. Vi började verkligen på topp. Ja. Det var tonfisk tatar, va? Mm. Chili mayo. Och någon grön mayo. Ja. Ser aptitlig ut. Mm. Fräsch. Mm. Jävligt fräsch. Fräsch. Skön. Riktigt, riktigt trevlig. Det här krispet, den är... Ordet är som du sa, fräsch. Fräsch. Känner du vad skön tonfisken vart i sammanhanget på den? Det var den som är, alltså konstigt som är räka eller så. Alltså. Otroligt bra marinad och sen chili mayon på, man kommer lite sting och det krispiga. Väldigt bra textur. Alltså man, vet, man kan bli lite så ibland, du vet, när det ska showas, du vet så här med rök på drinkar och sen komma in med grejer på trappan. Jag vet att det, vet, är show, men det här var pang. Ja, och det smakade. Det är inte bara show, det smakar. Det smakade som det såg ut alltså. Ja. Brioche, syrad silverlök, biff. Ja, det var okej. Okay. Jo, men det var inte riktigt samma kraft alltså. Alltså, jag älskar när man får det så här pang, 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 att man bara kan... Mm. Mm. Ja, men. Det var skön. Jag gillar grejen. En liten bite på en tandpetare. Mm. Mm. Det här var bra. Mm, det här kommer du att älska. Alltså, ja, kött och sen barbecue. Mm, vilken krisp. Rökighet va? Mm. Fan, det var bra det här alltså. Mm. Extremt. Det var det här, friterat med sesamfrön. Det är såna padrones. Jag gillar ju det här. Det är ett gott litet snack. Mm. Ja. De var väldigt goda, just med friteringen, sesam är shit. Mm. All right, då tänkte jag att ni skulle få testa våran St. Hugo. Det är en Barossa Shiraz från Australien. Väldigt lätt för man Shiraz, men det är fortfarande en fullbrody grape-druva. Passar jättebra till våra köttbitar för det är lite högre tannin i den. Den här lilla vagin som jag förklarade för, det är våran A5 Kagoshima vagin. Kagoshima regionen, räknad topp 10 av regionerna. Mm. Och kör i topp 10 och har A5 så kan du säga att du har ätit världens bästa ryggbiff. Mm. Du har KB och sånt som självklart är rankad högst, men inte allt. Kött från KB får en KB-stämpel. Ja. Ni kommer grilla den själv här på stenen. Som sagt, det speciella med de här korna är att mestadels deras torrfoder blir doppat i öl. Det är väldigt speciella kor, de är dubbla storleken av svenska. Kan gå upp till 800-900 kilo, väldigt slöa kor. Får massage och därför av, tack vare deras armmarmorering. Som är ganska kraftfull. Ja, som är ganska kraftfull. Just våra är det för din A5, ja. Men jag tror att de ligger mellan en M7 och M10 ungefär. Ska hämta lite salt åt er också, så kan ni köra på efter. Men låt den vara en liten stund så den släpper av sig själv, så är ni klara så. Ja, det är sådär då. Det lurar man inte. Doften direkt. Det är som att vara hemma och grilla. Alltså. Fan, det här var lite mysigt. Jättetrevligt. Ska vi hålla handen också? Nej, det ska vi inte. Lillis, ta det lugnt. Ja. Ingen mer. Drinkar det var fint, Lillis. Perfekt. Kallar mig för Grillis. Grillis, ja. Det här är också så här lite, vad heter det? Det är som att sitta och stirra in i en brasa. Ja, här, och här får du både... Det är hypnotiserande. Jajamän, och du får ljuset, ljudet och doft. Jag tror din är klar. Din var lite tunnare än min. Så det här köttet vila. Ja, får du vila någon sekund. Ja, nu är det färdigt vilat va? Nu har vi det färdigt. Mm. Mm. Åh, herregud. Mm. Det bara smällde. Fan vad bra det. Alltså just när man tar i de här storlekarna.
Det är så lagom. Det får inte bli mer. Det är två såna bitar. Det är perfekt. Mm. Men det är så jäkla mycket smak. Mm. Det här är sjukt bra sätt att äta det här typen av kött på. Det här är lagom size. Det ska inte vara mer. Så här kan man verkligen njuta av det. Ja, verkligen. Mm. Jag tycker det är fantastiskt. Och det är bara synd om de som sitter bredvid, om inte de beställer samma sak. Ja. Jag får känna doften. Och det vi har beställt nu, det är ju en sån här family style heter det. Så det är ett paket där man får allt det här. Ja. Alltså det är ju en helt fantastisk middag hittills alltså. Så här långt. Family style förrätter, lite vajit tapenaki. Nu kommer våra family style huvudrätter där. Fan Roy, du är alltid är så lite, bra på... Nej men, bra på att beställa. Ja. Du vet. Ja, jag vet det. Jag vet det. Blir väldigt mätta då. Mm. Här gillar jag dill på pommesen. Ja, jag tycker det är bara, det är en av våra sidogrejer, även en förrätt. Det är våran grillade majs. Den är kokt först. Förkokt. Grillad. Sen har ni parmesan, ni har chili, mayo och persilja på toppen. Ni har även bearnaisesås. Pommes med bara örter, rövinsky. På er tallrik är de jag presenterade från början. Så det är våran entrecote här ute, ryggbiff i mitten och sen våran oxfilé. Ni har även primärmorötter, en silverlök, friterad grönkål och ett märgbensmör. Ja, det där märgbensmör ja. Gillar vi ju. Ja, ja, nice. Är det så att ni behöver mer av antingen pommes, såser eller smöret så säger ni till så får ni så mycket ni behöver. Tack så jättemycket, ser magiskt ut. Smaklig måltid. Vi hade även våran som vi har på sidan av en tonfisksallad, vilket är en svarvsallad med riskroketter. Riskroketterna har en touch av ingefära och apelsin. Svarvsallad betyder bara fint, tunt skuren sallad, men det är ett spetskål, vanlig kål, rödbeta. Sen har ni rostade sesamfrön på toppen med bubarare. Bubarare är rispuffar. Är det friterat ris där, sa du? Ja, exakt. Med en smak av ingefära och apelsin, eller touch. Mm. Får man ta med fingrarna? Den här tror jag är för jävla god. Mm. Mm. Till och med det asiatiska var gott, så jag brukar inte vara. Min grej, var det där bra? Jaha. Kan jag få titta på den? Fy fan vad bra det var. Mm. Mm. Sjukt himla tillbehör alltså. Bra tillbehör. Det hette ju Stockholms bästa köttrestaurang va? Nu får vi äta kött. Ja, vi glömmer bort det. Du börjar med oxfilé alltså? Oxfilé och bea tänker jag. Mm. Det här är ju jävligt bra stekrad alltså. När den kommer in, och man känner den här grillade doften, man känner det verkligen att det är grill. Mm. Det smakar verkligen grillat kött. Verkligen, verkligen grillat. Jag gillar ju det grillade alltså. Men jag brukar inte vara en riktig oxfiléboy alltså, vara fan för det. Nej, men... hur var den? Nej, och det är ju för att den kan vara ibland lite för det blir, mild. Det blir lite levrigt så här. Jag tycker att det kan vara för mild. Men det här var... Den var riktigt bra. Mm. Och sen ser man att det är, liksom, det är grillat på riktigt. Allting det är grillat på riktigt. Det är bland den bättre oxfilén jag har käkat. Alltså. Mm, ja, den var sjukt god. Vad är din favorit? Ryggbiffen. Mm. Och lite märgsmör då. Oxfilén var magisk. Ja, här har vi biffen. Nu får vi prova. Mm. Ja, biff. Alltså det är fantastiskt. Det blir så mycket mer smak. Men jag älskar den här runda röksmaken som kommer från grillen i bak. Provade du pommesen med dillen där? Ja, bra. Bra. Trevligt servering av hinken alltså. Bian var bra. Jävligt bra. Det kanske låter helt sjukt att vi bara sitter här och säger bara, shit vad bra. Men jag tror det är för att, för min del i alla fall. Alltså, jag har hört lite snack om det för vissa då bara, ja men grill har tappat det, det är inte samma som förut. Men jag tycker så här, grill har steppat upp, det här är, alltså allt har varit alldeles magiskt alltså. Sjukt bra, jag har sagt ja, nu, då blir man så här. Och det är inte som förut, det är bättre. Nej, det är bättre. Ja, det finns ingenting att klaga på. Och allt är otroligt väl lagat. Ja, och trevligt. Ja, väldigt trevligt. Nej.
Det här är riktigt bra. De där är helt... Och gillar man majs? Ja. Så de har tagit majsen och lagt upp den på en helt annan nivå. Mm. Jag gillar det. Jag ser kocken stå där borta. Jag ska försöka ta en snackisman. Ja. Ja. Du gör rätt. Jag sitter kvar då. Gör det. Njuter lite. Ja. Få lite matkoma. Tjena chefen. Tjena, tjena. Tack för maten. Varsågod. Det var sjukt gott. Härligt, härligt. Vad, alltså, hur länge har ni haft den här menyn? 2 år plus lite mer. 2 år? Ja. Det är sjukt att jag inte har varit här liksom. Den är ju grym. Ja, fan vad kul. Jättekul att höra. Supergott. Vad gör det här då? Det här är ett svenskt lamm som vi helgrillar varje fredag, varje lördag. Så lägger vi på lite chimichurri, lite salt och bara låter den snurra hela kvällen. Fan vad kul. Ja, det är nice. Och så går du och karva på det? Och... Ja, precis under kvällen. Om man vill ha lammet så kommer en kille hit och skär upp. Får man komma och välja? Jag vill ha lite därifrån eller lite därifrån? Ja, precis. Det är ju liksom vad som är kvar också efter kvällens gång. Men precis. Är det här den bästa positionen man kan få på golvet? Ja, det är lite båda. Det är kul. Vissa gillar att ställa sig här ute. Liksom. Alltså, jag kan tänka att det ser ju sjukt lockande ut att stå och pensla med den här. Alltså. Får jag göra det? Absolut, kör. Det är chimichurri med lite rosmarin som vi bara... Alltså, vilken känsla. Ja. Det är bra som helst. Hur fan, så här skulle man vilja stå hemma och göra. Ja, varje kväll liksom. Ja, det är bra sen. Då är man hemma. Bra tryck i vännen här alltså. Ja, det är skönt. Ja. Men snart är vintern här. Vill du göra det? Ja, det är det. Vi ska pysa vidare. Ja, härligt. Tack för att du kom. Tack så mycket. Mm. Det där var schysst, Tillis. Det där var riktigt, riktigt bra då. Och jag är så glad att det levererade över förväntningarna och då blir det alltid ännu godare. Ja, jag hade ju inga förväntningar, visste inte, jag hade bara lyssnat. Du har aldrig varit här? Nej, men när man, som du sa, men när upplevde maten. Wow. Otroligt hög nivå. Ja, nu är vi på Kungsholmen och närmare bestämt Kronobergsgatan, tror jag. Eller? Stämmer nog säkert bra. Nej, men här ligger restaurang AGS. Oh. Det är din favorit. Det är min favorit. Nu ska vi hit. Nu ska vi hit. Nej, men det är så jävla coolt när man kommer in hit. För första gången jag kom hit, jag bara, fan, har jag kommit till deras kontor? Har jag kommit rätt? För man, det är liksom det man kommer in så här. Jag tycker det är så jävla porten. Coolt. Man tror första gången man är här så undrar man, är man verkligen rätt? Ja, det är så här, man kommer in i porten och så bara... Ja, men fan, det ligger ändå en AG-matta här. Det är nog här. Och så kommer man, jaha, har jag kommit till vårdcentralen? Eller deras dagliga verksamhet. Ja. Nej, men också, men redan här hör du ju musiken. Ja, då tänker man, fan, det ligger här någonstans. Det ligger här någonstans. Du får pulsen, du börjar närmare, du vet. Och det bästa man kommer upp hit, det är vad man möts av direkt när du kliver in. Ja. Alltså deras... Shit, vad du bygger förväntningar nu. Ja, nej, men jag älskar det här stället. Jag gör verkligen det. Alltså, det är... Titta det här då. Här har vi. Man möts av det bästa. Nu vet vi att vi är på ett steakhouse. Nu vet vi att vi är på ett steakhouse. Hallå. Hej! Nu är det alltså jag typ allra heligaste. Det allra heligaste. Ja. Det är få som har fått varit här då. Så det är utvald nu. Ska man säga. Det nya grejer här, det är... Fiskkylan. Hängmörad fisk. Fan, det är många. Det är en liten grej nu på vissa ställen. Ja, verkligen. Nu vet jag. Vi har nu fått en liten rundtur här innan vi ska sätta oss till bords. Om ni undrar vad vi håller på med. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, här finns det mycket kärlek. Har du också en sån här hemma, Tillis? Jag önskar att jag hade. Sån här liten kyl. Wow. Så det är våra värsta bitar. Framförallt det här då, de här som är insvepta i talg är vårt som vi kallar för Grand Cru eller Supreme-köttet då. Ja. Som är vår bästa urval av kött. Så först 5 veckor på benet sådär. Och sen stöper vi den i smält nötfett talg då. Och så ytterligare 10 veckor så här. Fan, om vi pratar spanskt kött, vad är det, om man, liksom det bästa spanska köttet? Vilket tycker du det är? Ja, det är de här Rubia Gallega och Buey och de typen av köttraser. Alltså jag märkte, för jag var i Spanien nyligen och försökte hitta liksom riktigt bra kött. Och då hade jag mitt huvud att jag skulle hitta riktigt marmorerat och bra. Men sen kände jag att fan, det kanske inte är så de gillar köttet i Spanien. För jag hittade inte det här... Nej, det är inte typ waggy-hållet, utan det är ett väldigt, väldigt gammalt djur som har käkat väldigt länge. De kan ju vara 7, 8, 9 år gamla. Det finns ingen ekonomi att föda upp ett sådant djur länge bara för att käka det. Det här är Rubiga, här är Spanien då.
Sen är det här i vackpaket där. Det är den som heter Stonax, som är vår ultra premium variant. 100% fullblodsvagn från Australien. Australien har bra kött på deras vagn. Ja, just den här har vi fått tag på. Det är den, och så är det den som heter Waggy Cross. Och sen så har vi en amerikansk som heter Snake River Farms också. Som 4,9. Är, alla är liksom samma liga nästan. Jag skulle säga Stonax är väl vassast. Vi kan ju kika också på restaurangens hjärta, vinkällan. Uff. Så här är ju wow. Värstingvinerna och lite dessert. För det är många stora bord på AG, så det går ju mycket vin. Så jag kanske har 6-12 flaskor uppe, sen har jag mer här nere jag kan fylla på med liksom. Jag gillar också att lagra vin så att du får lite, vi lagrar fisk, vi lagrar kött, vi lagrar vin. Lagrar vin, wow. Nej, men så att inte allting är senaste årgång utan man har lite backwinters på grejer och sådär liksom. Ja. Det behöver inte vara så dyrt egentligen, bara att man har utrymmet. Det här såg jag direkt med fonten. Jag såg bara skugga på bokstav och såg bara, här är det, har vi något dyrt. Den kan ju bli kul ikväll alltså. Ja, den är perfekt för två man. En lugn kväll. Vad kostar en sån här? Jag brukar säga så, if you have to ask, you can't afford it. Ja, exakt. Det är ett jäkla värde här inne, skulle man kunna säga. Ja, det kan man säga. Ja. Mm. Då har vi fattat det rätt i alla fall. Ja. Ja. Jävlar, ni samlar på er alltså. Ja, kan man säga. Jaha, nu vart man ju suktad på middag. Ja, ja. Nu har man ju fått tillbaka en bra aptit. Har ni hiss upp till bordet eller? Ja, vill du ta det eller? Har du det? Det var bara, vad sjukt. Lata rock. Har vi hiss till bordet? Ja. Men det är maxvikt på hissen så vi ser om vi går. Ja, då får jag vänta då. Nej, jag ska. Det går säkert bra. Jag skojade mest att det var, fan vad, ska vara skönt med en hiss upp till bordet. Så fanns det. Så fanns det, det såklart. Ja. Den är gamla hissen så jag, det kan vara lite sådär. Ja, det känns tryggt. Det är kul avsnitt här. Ja. Vi sitter fast på riktigt. Hur var kvällen i fredags då? Jo, vi satt i hissen faktiskt. Sitter fast i AGS på hissen. Sen när vi kommer upp lagen, då är ju köket stängt. Så perfekt. Vi kanske åker ner till. Fast på riktigt. Är du rädd eller? Ja. Jag fastnade. Vi skulle ha tagit med en flaska vin åtminstone. Ja. Då hade vi varit lugnare. Alltså jag satt fast i en hälften så stor hiss en gång. I en trappuppgång i Beirut. Ja, en trappuppgång i ett stort lägenhetshus, det första gången jag var där. Själv. 40 minuter utan telefon. Jag fastnade där bara. Vi tar trapp på det här stället. Ja. Hallå, hallå. Ja, jag tänkte att du skulle sitta här då. Ja, det känns som att det kan inte bli bättre. I hjärtat. Kolla vad lycklig, vad lycklig han ser ut. Wow, det här var chef's table på riktigt. Ja. Och man ser grillen rakt framför mig. Alltså det kan nästan inte bli mer chef's table. Nej. Så då, lite menyer. Ja, men tackar. Här har vi à la carte-menyn, förrätter, varmrätter. Och sen har vi två listor. Ena är köttlistan. Tvåsidig variant idag. Och sen såklart vinlistan. Jajamän. Vissa kallar den Bibeln. Bibeln. Förrätterna kan man ta in några stycken och dela på om man vill. Tycker det är lite härligt. Vill man ha sin egen förrätt kan man ju köra det också såklart. Och även varmrätterna kan man ju ta in lite olika köttbitar att dela på. Men det finns också alla kattvarmrätter och hela den biten. Roy, jag litar på dig. Du litar på mig. Och jag litar på er. Ja. Så kör lite sköna förrätter och klockisar och yes. Kör det du tycker att vi ska testa. Ja, kör AG-grejen. Jag tycker att vi kör en vanlig som inte är sådär superhängmörad. Och sen tycker vi ska köra den här Stonax. Den är lite dyr men den är helt sagolik. Alltså. Den är, kör. Vi kör på det. Och lite sallad på fritt och banan som kommer till också. Och vi tycker godast med medium rare. Det känns som okej. Ja. Medium rare. Vill ni ha lite glas vitten eller skumpa eller en drink först? Och sen gå på lite rött? Eller alltså jag är sjukt sugen på... Min kropp skriker efter en Pepsi Max. En Cola Zero. Min kropp skriker efter ett glas rött. Kör ett glas rött då, Iris. Glas rött och lite Cola Zero börjar med. Vi börjar med det. Perfekt. Så vi kör en entrecote Stonax, den här super ultra premium varianten från Australien. Så det är fullblodsvagg. Den hade en extra fett sväng där som går ner. Den är jag entrecote och sen tänkte jag en biff där från Sverige. Ja. Det är vår toppselektering från Skan. Den som brukar bli grann till senare, i det här fallet så är den ser ju typ ut som en entrecote. Ja, den är nästan, den är kanske så långt upp på ryggen. Den är nära. Väldigt nära.
Den är ju bara hängbar i 5 veckor ungefär. Ja. Så det är inte blivit insatt i detaljen. Men det grillar vi. Vi får en grillad variant och så har vi en stek. Så kör vi på den här. Det låter fantastiskt. Ett grillat levainbröd där med både lite lard och mörter och smör. Mm. Tackar. Lard och mörter. Ja. Det är bra. Ja. Alltså, jag älskade sättet de serverade kolan på här. Mycket is i en stor kupa med citron. På McDonalds så säger man ju tvärtom, ingen is, för det är ju så kallt ändå. Men här vill man ha extra is. Var det gott? Mm. Meadow Ranch. Amerikansk vin. Jo, jag tackar. I'm loving it. Prova en lard. Levain. Mm. Så här, ja. Så ska det, så ska en slik. Grillat levain. Levain är bra. Det var lard. Jag känner båda och jag behöver lägga på. Ja, jag känner också båda också. Ja, det gör det bra. Får jag inflika en liten detalj? Ja. Sjukt snygga knivar. Ja, de var... Det kan vara så här att om Johan, om du saknar ett par knivar sen, så skyll inte på mig. Mora, det är Mora kniv. Ja, det är riktigt. Känn tyngden. Ja, ja. Det, kolla här. Men om du saknar oss två så... F1 G3 fällkniv. Det är, det är på riktigt. Det är riktiga grejer. Det är på riktigt. Tyngden i... Silverbestick. Det är ordning och reda på... Chefstail. På djur i skogen, menar jag. Ja, men det var det. Vi har den äldre japanska wagyun här innan vi har eldat den, det vill säga. Brukar visa upp den så här bara så att ni ska se på marmoreringen i det här köttet. Det är Kagoshima A5, så det är högsta graderingen i Japan, så det här är det bästa av det bästa. Så att jag kommer bränna på den här. Fantastiskt. The best of the best. Best of the best, det ser jag. De har en Sivertsbrännare. Sivertsbrännare i alla fall. De har köpt den på roysdeli.se. Fermenterat malt nötkött. Och sen är det då den här hängbördefisken, nya gilla. Okej. Så det är heller från Norge, de långa bitarna. Sen är det hamachi från Danmark. Och lite lax från Färöarna. Var det bilotta också, eller? Ja, precis. Den är bilotta. Ja. Och den där är... De snålar inte på kvaliteten. Nej. Välkommen till AG. Det är nästan så jag känner mig som en vegetarian när jag ser det rätt. Ja. Mm. Alltså, när vi äter det här nere i Hötorgshallen tidigare, då har ju varit som att trilla baklänges. Ja. Så bra. Hängmörad fisk. Var det Färöarna. De lax från Färöarna. Det var det de hade nere i skåpet där nere. Mm. Otroligt fräsch. Ja, fräsch och finnigt. Men jag känner inget... Det hängmörade vet jag inte om det hände någonting med just på laxen. Men fan vad trevliga kaprisen poppar till den sältan de trycker upp. Mm. Mycket konsistens. Mm. Det här gjorde så bra. Hamachi. Mm. Otroligt fräsch. Jävligt gott. Det här var gött. Mm. Mm. Fan, det är ändå en liten karaktär till fisken när den hängmörad alltså. Otroligt gott. Men, oj. Nu droppar det från trädet. Nej, är det... Vad säger man? Fallfrukt, den fäller sina löv. Det här var lite kul. Det här var jävligt kul. Alltså den är ju för fet alltså. Nej, jag tar den. Eller liksom den är... Jag tar den lite. Ja, men den är ju så mör att den är... Det är som att äta... Det är som att äta rent fett. Med lite köttsmak. Det är som smör. Du skulle kunna lägga den på en brödbit. Och det är som smör, den är ju helt... Jag gillar här fermenterade... Den är ju jävligt god. Men jag skulle kunna tänka mig... Fermenterade köttet? Ja, lite salt på. Salt och peppar. Ja, vi kör lite salt och peppar.
Ja, jag tycker att det var ju så jävla god innan i och för sig, men... Mm. Ja. Mm. Men man såg någon visa, den är extremt fet. Alltså man har en helt galen. Det var en fett skiva med lite kött i. Ja, man såg lite, det var lite kött i. Det var mer fett än kött. Magiskt. Skål. Helt magiskt. Skål. Skål. Nu mår vi. Nu mår vi, ja. Skål. Mm. Bästa starten. Det är ju som att vi sitter och kollar på någon sport här. På riktigt alltså. Vi sitter här, köket är framför oss. Bångmaskinerna bara pumpar ut bångar. Och kockarna liksom... spela som ett piano här inne. Ja, men tänk att de har sina olika positioner. Alla. Det är en jävla fotboll. Det är, ja, men det är samma scen. Det är samma scen. Det är anfallare. Ja, men det är helt... Nej, men det är som att man... Kolla där borta. Där står de liksom i kalla luckan och gör förrätten och allt kallt. Här står han och grillar. Han har någon saucer. Cesar-sallad. De lägger salladerna upp. De där borta. De leker, de grillar, de fixar, de donar. Och, det, och sen bara... Puff, och så kommer det till köks... Symbios. Och sen... Ping, ping, kommer hämta, pang, ut nästa. Det är underhållning på hög nivå. Det är underhållning. Och här sitter man själv då med ett glas vin. Det här är underhållning, ja, för en matälskare. Ja, verkligen, verkligen. Känna pulsen, trycket, tempot, doften. Det är sjukt trevligt att sitta här. Och bara se, här ska man sitta hela kvällen. Och det bästa är, det här är ju som det kallas chef's table. Ja. När du har tagit chef's table, då har du hela kvällen. Så du får sitta här hela kvällen och bara njuta av det här jävla skådespelet. Och ta inte hur mycket vin du vill. Sen får du för sig betala för vinet då, eller i det här fallet får Roy betala för vinet. Den här gången får du betala, Elis. Ja, vi kanske ska be oss snart. Ja. Du, när man kommer med vagnen, Roy. När jag kommer med vagnen, då vet man att det är dags. Nu är det på riktigt. Fräser om plåten, lägger upp. Jag hoppas inte det är våran brycka. Roy, jag hoppas att det är våran brick. Nej, jag hoppas inte det, för det var sjukt mycket kött. Jag tror att det är våran brick. Nej, det kan inte vara det. Vingarna är med lite rostad talg också. Lite mer köttspann. Okej. Okay. Bloody Mary dressing här på. Alltså. Bloody Mary dressing? Och jag tackar. Stuvad spenat. Det är gott. Stuvad spenat, Roy. Papaj. Papaj. Speciellt olönskt åt en sort som är mindre vatten. Åh, jävlar. Ja, det är det. Det är det här. Toppa med lite nötkött. Lite nötfett. Så, vi börjar med den här rackaren. Antikor från Australien. Producenten heter Stonax Farms. Hans mål här i livet är att bli bäst på wagyu utanför Japan. Han köpte 3 tjurar och 80 kusser en gång i världen från HB. Och tog över dem till Australien via Amerika. Den tiden hade de inte handelsavtal. Till slut i alla fall, det här är produkten av det. Vi graderar ju saker i 3. Vi har smak, vi har marmorering och vi har mörhet. 12 är högst, 1 kilo lägst. Den där ligger på 12, 11, 12. Jaha. Det oh, finns utrymme för förbättring. Men den är helt magisk. Ja, den är... Då provar vi. Mera köttig än wagyu från Japan. Jag går på kappan här, det gillar jag. Hur var det där då? Det är typ så här. Det är lite motstånd så här i köttfiberna, men sen när de här fettgrenarna kommer mellan, det bara puff! Men vilken det smak! Det bara smäller i munnen. Vilken smak! Mm. Att man kan få så maximalt av en antikål, men nu är stekronen perfekt, jag känner det är som Stone grillen, man känner det klassiska. Nej, ja. Det är magi på en köttbit. Och från Sveriges bidrag då, jag ska inte alls på något sätt motsvara det här, utan det här är... Bra kött från Skån som är bra. 5 år gammal, massor med spannmål och hängmörar sitt direkt. Och där är hängmörningen precis att jag börjar ge lite smak. Första 2 veckorna gör mera för mörigheten. Så kommer ni känna att det är också en lite annan textur på det här. Smaken mot det. Tackar. Man känner sig redan när man drar isär
Här var en bra ryggbiff. Alltså vi har ätit så sjukt bra köttbitar hittills. Så jag vet inte, jag börjar tappa fattningen här. Det här var ingen dum svensk, det kan jag säga. Jag hade förväntat mig mer tuggighet. Vi har ändå gått från australiensiska vaggen till den svenska. Jag tycker att den är otroligt mör för att vara här, men otroligt mycket smak. Det är bra tryck, det är tungt. Otroligt smak. Svenskt kött brukar inte vara så. Nej, det här mörkt. Var en av de bättre. Jag hade förväntat, han sa att det är lite mer, men sjukt bra. Det är ju alltså, det är mycket bättre än vad vi har, alltså när vi tar svenskt och äter så här långt. Det här gillar jag. Krämig spenat. Riktig American Steakhouse. Har du varit i Amerika, Gillis? Nej, det är fel att säga. Jag har bara varit i New York. New York. Jag var på ett steakhouse i Las Vegas. Då fick man alltid spenat. Det gillade jag. Var det där det blev så starkt då? Mm. Det är bra. Det är gott, krämigt, gräddigt. Väldigt sen bam. Men någonting som är extremt bra på AGS är konflikten till pommes frites, bea, kött. Alltså bean är helt magisk. Potatisen, krispig, mjäl, fin identi. Jag menar, du kan inte önska mer från pommes frites än det här. Det här var kul. Silverlök, tomater med Bloody Mary dressing. Eller Bloody Mary vinaigrette sa de, va? Någonting som är med tomatsallad för mig till kött, jag tycker att det är så jävla bra. För det fräschar upp det, det lyfter upp det här feta, allting tunga. Och sen bara tomatsallad fräsch som i det här fallet. Mm. Det är det som äter lite som äter sushi, du vet, man tar ingefäran och sen då kan du börja om igen. Mm. Samma sak här. Fräscha till den lite, ladda på igen. Älskar en trevlig bra tomatsallad och det är det verkligen här. Ja. Men jag känner att vi har we've enjoyed the AG experience. Ja, och nu ska vi checka upp och sen ska vi till en annan köttkonnässör i stan. Köttkonnässör. Ja, jag älskar det. Jag kan inte vänta då. Så det är att jag sitter och käkar sallad. Jag försöker dämpa. Jag försöker fräscha upp mättnaden här med sallad. Ja, men vilken upplevelse. Mm. Det här var en upplevelse. Men jag hänger på. Nu drar vi. Ät upp så drar vi. Watch me closing out. I'm traveling at the speed of light. From another universe. Så där, nu har vi hamnat på Tulegatan. Alltså det finns alltid där, det tisslas och tasslas om Svartengrens. Svartengrens? Ja, det är många som tycker att det här är Stockholms bästa köttställe. Liksom det snackas mycket. Och liksom, stor fin krog och så en liten logga. Liten. Då vet man att det är stora köttbitar. Välkommen, Elis. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Skönt. Mysigt. Puls. Stämning. Ja. Trevligt. Hallå! Välkomna! Nu är det dags. Nu är vi peppade. Jag är också peppad. Kom igen, vi rullar den här nu. Nu har vi landat. Du har fått din... smör i drinken. Brynt smördrink. Och jag, den här har jag hört så mycket om. Alltså. Deras äppeldrink. Som kommer från barmästarens egna äppelfråd. Det är så. Det doftar helt galet. Mm. Det här, Gillis. Mm. Nej, det här är roligt. Jag tror inte det. Jag tror det. Nej, för jag älskar äppelmust. Och den här hade en hint av den här pomfettflaskan man kanske bara smakar. Nej, det här var helt galet. Alltså, den syrliga citronen. Alltså, den här är... Snacka om fräsch. Mm. En sommardag, tänk dig 30 grader i solen den här släcker vilken lust som helst. Det var gött. Och nu kommer herr Svartengren himself. Ja visst, tjena grabbar, tjena. Välkomna. Tänkte visa lite annat, vi kör ju lite annorlunda stil här än de flesta andra restauranger. Vi jobbar ju bara svenskt kött. Ja. Jag har ett väldigt nära samarbete med ett litet fräkteri som ligger på Värmdö som slökar 8-10 kor i veckan bara. Så tar vi ett urval av köttdetaljer därifrån. Det som är specifikt jävligt coolt på det här stället tycker jag är njurtappen och mellangärdet.
De kommer ut med innehållspaketet istället för kon måste hänga nästan en och en halv, två veckor för att svalas ner när man har slaktat den. Ja. Men den här går rakt in i en annan kyl, så den svalas ner på två dagar. Så den här kon gick i hagen i början av veckan liksom. Så den är mega fräsch istället. Det är liksom en helt en japansk stämning på den här. Vad kul att du sa det, för att det godaste köttupplevelse jag någonsin har haft har varit njurtapp. Välkommen, vi är erkänt jävligt bra på det. På grund av det här också. Det är två pers som har rört på den här, jag är en av dem. Liksom. Så att, den kommer nu i veckan, skit, och den ser otroligt nice ut. Jag fick lite så här tvångskänsla, jag var där på att lära på sig någonting. Kör på, jag blev tre. Och sen har vi mellangärdet, den sitter också, det är ju samma med den också. Den är också skitspännande, den är ju så här lång, det är skirt steak. Mellangärdet? Skirt steak heter den på engelska. Ja, det har vi, skirt steaken. Mellangärdet är skirt steak. Precis, det är samma bit. Och den sitter ju liksom runt innehållspaketet under rebenen typ. Otroligt smakrik, smakar mycket så smör och mjölk och... Det är ett tuggmotstånd, jag ska inte säga något om det. Men det är ganska snäll när man ser fibrerna, så ser man ju på den att så här ska du skära och inte. Ja, det är tydligt hur man ska bete sig, helt klart. Mm. Sen har jag antikod, den här, just för den här kommer från Svartsjöanstalten. Så det är... Färingsö alltså. Ja, det är liksom en fängelsekod. Skurk alltså. Ja, det är en riktig skurk liksom. Sen har vi Hamragård, det här är flankstek. Du ser att det är otroligt fin marmorering. Ja, på den lilla. Exakt. Jag köper inget kött vackat hit alls. Jag tycker att när man har på sig, man får den här doften, det är bara inte för mig. Så vi hänger upp dem och fläktar dem istället. Ja. Den kan vi säga där nere sen. Den här såg ju otroligt bra. Och sen har vi oxfilén. En liten tight bit, men han är en helt nice blob där i mitten. Otroligt liksom. Mycket marmorering. Eller hur? Alltså, du vet, jag älskar ju att träffa människor som är passionerade för det de gör. Och jag ser på dig att du är sjukt passionerad i kött. Ja, jag är otroligt köttnörd. Du älskar det. Otroligt och stolt över det du har. Och du är stolt över det du har hittat som du ska servera oss nu. Ja, så jag är sjukt taggad på att smaka på det här. Ja, spännande. Mm. Passione. Vad kör vi då? Nu kör vi. Alltihopa eller? Hur hungrar jag ner liksom? Kör en... Go wild and crazy. Vi brassar på här hela gänget. Jag har ett uttryck som jag brukar säga så här. Men då brukar det gå åt helvete. Give me something spectacular. Ja, vi kör på va. Kör på. Jag smiter in en korv också. Den är sjukt speciell här. Det är gjort på entrecote. Det är inte alla som får den. Och så lite sköna sådana. Jag tar och lite blandat. Gärna. Skitbra. Grymt. Nu Gillis, ska vi få följa med herr Svartengren ner i det allra heligaste. Jaha, det låter mysigt. Häng med grabbar. Och vana trappan är lite sketchy, bara så ni är med. Det är så korta steg. Uff, är det många som har dunkat in här eller? Ja, jag har gjort det kan jag säga. För att jag ser stjärnor. Wow. Jag ska hålla den här dörren så ska vi se. Så här har vi första grejen då. Det är egentligen det här som vi håller på med. Jag kan ta en gaffel här. Oj, tackar. Så det här är våra hemgjorda charkuterier. Det här är en gris egentligen. Så jag tar helt fall och så tar jag hand om alla delar. Och sen hänger jag saltar dem och så hänger de här i 3-6 månader. Det är en skitcool gård som heter Onsbergård som ligger utanför Stockholm. Hon odlar bönor, det är hennes huvudsyssla från början. Hon har också kor och lamm som går runt hela odlingen för att skydda för så att inte liksom vilt ska komma åt odlingen. Och sen om bönskörden inte blir så bra, då köper hon grisar och föder grisar på bönorna. Och det här är resultatet av det. Så att hon har som ett eget litet ekosystem som är helt brutalt. Det är som Patanegra som är, istället för ekollon så är det bönor alltså. Nej, exakt. Vi har inte, tyvärr går det inte att göra med ekollon här, för de måste ju fermentera över vintern. Ja, det så att det funkar inte riktigt på samma sätt här, så vi kan inte få den där riktigt feta grisen. Alltså vi kan göra rasen kanske. Ja. Men det här är en blandning av ullsvin, såna mangalitsagrisar som ser ut som lamm egentligen, de är så krulliga och sen så en svensk lantras. Ja. Så hon gör en liten blend och jag tycker det blir bäst. Så testa det här alltså. Vad ska vi äta först då tycker du? Börja där och dra dit allt. Det där är kotletten. Jaha, det här är kotletten? Ja. Här, wow.
Wow. Fettet. Det har fått det här... Lite bärig, alltså. Det är ju, nej, men det har fått det här... Det här riktiga som man bara hittar i, du vet, italienska, spanska... Det där jag går på, liksom. Snöt in, jag har hållit på mycket med det här och laborera och... Misslyckats en del också, men nu börjar jag... Jag hörde vad jag sa där uppe, liksom. Det är passione. Han har styckat upp en hel gris och gjort det här. Nästa bit är bogen, så det är liksom framdelen på grisen. Alltså, vart kommer det här nötiga ifrån? Det är bara, det är mögelkultur och liksom hängt länge. Det är liksom mjölksyran som kickar mot. Det är otroligt att det här är en svensk produkt. Alltså, det blir bara för man gör det själv. Eller? Det är som ingenting annat, fast det påminner, men det är helt unikt. Det är dels rasan är ju skitgrym till att börja med, men sen är det ju det här, det är helt viktigt att man har hög luftfuktighet i, när man gör skärk. Det här är skillnaden från den andra tjänsten som ska kolla på sen. Att här vill jag ha helt fuktigt. Det är då du ser ju här vitmögligt kickar här liksom. Den kommer ju inte om det inte är fuktigt, så här vill man ha hög fuktighet. Men i en vanlig hängmarnekyl som man hänger biff entrecôte i, det är inget salt i sådär. Då måste det vara helt torrt istället, för då vill man få bort vätskan. Så då är den helt torr istället. Ja, vad kul att du gillar. Jag tycker att det händer mer än kotletten. Alltså. Ja, jag håller med. Jag tycker att kotletten... Ja, den är min. Min bild här börjar kicka ordentligt. Liksom. Och sen är det kvar med tre sorters peppar. Precis, det är den där. Alltså, svartpepparna verkligen. Jag har blancherat den lätt innan så den inte ska helt kicka över för hårt, men att den ligger kvar där så man kan ha rätt mycket peppar i den. Det här fettet var... Precis, jag handhackar hela... Det sitter ju en stor blob inne i grisen som bara är fett. Det är bara salt och peppar. Och gris. Men... Och sen är det liksom mögelkulturen, det är den som är den riktiga kryddan liksom, precis. Det är där det händer. Alltså jag, på senare tid, jag har fått en insikt i livet. Att alla liksom bra kockar, det är de som har insett att det är moder natur som är kocken. Och att kocken är bara redskapet för att pusha fram den. Du vet, alla kockar blir ju rockstjärnor nu. Det är bonden kommer bli nästa. Det är de som kommer komma nu alltså. Nej, men det finns ju allting, alltså franska och italienska. Alltså i franska köket, då är det chef is the star. I italienska köket, då är det ju råvaran. Och nu i det svenska köket, nya svenska köket, så är det grisen. Wow. Det kan vara, får man kalla det här korv? Ja, det får man göra. Det är den bästa korven jag ätit. Det var en bra korv. Helvete vad god. Jag försöker bräcka den andra, med den andra korven här också. Wow. Sen ska vi in här då. Akta huvudet. Det här är också färdigt. Grotta. Det här, wow. Här är väl det som är hjärtat av restaurangen kan man säga. Vi jobbar ju otroligt nära ett litet slakteri som ligger på Värmdö. Slaktar 8-10 kor i veckan. Bara en 10 mils radio av Stockholmsrådet. Det är därför jag kan få den här njurtappen och mellangärdet som jag pratar om. Det är jävligt liten produktion, jag känner alla som är där, jag känner bönderna. Och vi jobbar alla med samma mål, jag har jobbat med dem i 13 år. Och sen här ser ni då Franken som börjar tänka, det här är liksom nästa batch. De här får inte behöva tänka så länge, utan det är bara att de sätter sig och tappar lite vätska så du får den här... Det blir liksom som reducerad smak tycker jag när man blir av med lite av det här vattnet som ligger i, finns i köttet. Det är bara att jobba helt nära istället. Väldigt många går ju på så här, jag vill ha wagyu eller jag vill ha den nya spanska kola. Jag bara håller mig här istället och försöker jobba framåt långsamt liksom. Ekologiskt, lokalt. Svensk gastronomi. Ja, gastronomi på hemmaplan. Alltså det är kött i Stockholm. Exakt så. Fan, det här ser så jävligt fin ut för att vara svensk alltså. Ja, den ser jävligt bra ut den här. Och in några. Det kommer ju några i veckan som ser riktigt, riktigt, riktigt vass. Det är lite lott och så. Ibland så vadå tänker man? Helt upp och ner. Yes, där satt den. Ja. Liksom, jag är inte den som jagar marmorering på samma sätt heller. Jag kan hitta en annan smakprofil. Det är klart att jag gillar också när det är skitmarmorerat och jättesmörigt. Men det finns en tjusning i att det inte behöver vara det.
heller. Det kan finnas en skitmörhet och en otrolig textur i köttet. Mm. Även fast det inte är så marmorerat. Man missar gärna det för att man går hela tiden på. Man bara jagar det här marmorerade hela tiden. Men egentligen så är det kraftfoder. Det är ju lite det man inte ska egentligen hålla på med så mycket om man ser ur miljöperspektiv. Mm. Så ska man ju låta korna gå ute och äta gräs och hålla svenskt. Ja, men då får du ju lite mer chewy. Då får du tryck i det. Men du får mycket mer smak om det är gränsfödd. Precis. Och feeling liksom. Jag gillar ju när jag vill att det ska smaka som det gjorde förr i världen. Det är ju liksom mer min grej att så här, vi tar förvaltare så gör vi det bästa av det och bevisar att det faktiskt går att göra det rejält fett. Även fast det kanske inte är den här megaklassningen, utan det är liksom ett annat tänk. Nu är jag taggad på att äta. Ja, peppa! Jag vill gärna äta de här. Det var fast det är klart. Smakfulla kossorna. Korvarna då, den korven ni kommer få, då tar jag, om du kollar på den här så ser du, det här är ju jävligt tydligt att det är entrecôte där. Yes. Men du ser att det är en jävla massa kött. Jag tar av de här locken och så sparar jag dem så här som du ser att de hänger här. Så de hänger ännu längre. Så maler jag det och så gör jag korv på det. Ja, därför kallar jag entrecôte-korv. Nej, det är som är entrecôte-korv. Fan vad smutt! Då får man Olof Palme. Skämtar du med mig eller? Fy, men. Det är jag som är socialdemokrat. Ja, du fick Bromma kyrka. Ja, jag gillade det, jag vill äta på den här. Ja, nu börjar det trilla in här. Det bjuds på såsbuffé. Va? Vi har en bea, pepparsås. Det här är... rödvin. Nej. Mm. Det är nog fläsk... vad är det? Barbecue med sidfläsk i. Ja, precis. Vi gör koka benen. Här är bordeläs-sås. Bordeläs och märg. Jag tror att det är jävligt stor. En bordeläs. En riktig jävla bordeläs var där. Ja, jävla vad gott. Bra med märg. Bra med märg. I alla fall, de körde en rolig grej i morgon här. Trestegsraketen kallar de. Men. Då fick man in drinkar i mini. Och nu kommer maten. Nu kommer maten. Oj, oj. Oj, oj, oj. Det är lite tesis. Oj, oj, oj. Kom igen, kom igen. Det går jättebra. Oj, oj, oj. Vi börjar med det hängmörade. Då var det entrecôte från Svartsjö. Så vi har kriminalgårdskoster från Svartsjöanstalten. Och sen så har vi flankstek, njurtapp, mellangärde, oxfilé, hängmörade entrecôte-korv. Nu tricket, om man ska äta lite långsamt, då börjar med de här. De är bara så nystekta som möjligt, så att det drar ihop sig lite grann. Sen är det bara frilek. Thank you. Det som slår mig direkt, Gillis, det är stekyta. Yes! Alltså, den här stekytan har vi nog inte sett någonstans. Vi såg den på AG. AG hade bra stekyta. Men jag håller med dig. Och jag håller med. Det första du reagerar på, det är karamellisering på köttet. De vet exakt hur man ska maximera det. Det gör de med det här. Det är helt otroligt. Vi börjar med njurtappen då. Sjukt. Alltså smaken är... Fy fan, när du vet detaljer som du inte känner. För att när du normalt känner detaljer, då är det ryggbiff, oxfilé, entrecôte. Men när du går in på här detaljer, där det är en njurtapp, där vi har liksom maximal med smak. Du får tugga lite mer, men i det här fallet när det är stekgraden är perfekt. Oj. Så maximerar du allting. Det är otroligt vackert. Ja, det är ju så här... Helt annat. Var inte rädd för att prova någonting annat, för du får så mycket mer tillbaka i smak faktiskt. Smaka på flanksteken. När det kommer alltså, till flank, det här är för mig en taco-favorit. Alltså maximal kött för pengarna. Alltså jag tror... Här är en tunn taco-krydda. Lägg den på din taco. Fredagstacosen kommer vara en helt annan nivå. Nej men jag har nog... Alltså jag, det är aldrig smakat. Det smakar extremt mycket. Jag skulle säga att, återigen, oxfilé, entrecôte, biff. Nästa steg för att få alltså så mycket kött du kan.
Det är flanken. Ja. Flanken, otroligt. Men den är ju otroligt känslig. Den får inte gå över överhuvudtaget. Den måste du servera medium, at least. Så är det bara. Här är medium. Det är perfekt. Du får maximal smak. Så här ska den serveras. Otroligt fin yta. Vilket innebär att den har gått extremt hett, extremt fort. Och du får det här resultatet. Bra kryddat. De har inte stått med kryddorna. Och vet du vad det säger med salt och peppar? Fan vad viktigt det är. Men vad bara det behövs? Och det behövs bara salt och peppar. Bra bea. Bra pommes frites. Pepparsåsen. Oj, oj, oj. Var den så? För du vet att vi har haft lite dålig erfarenhet av GPS. Är det här bättre? GPS. GPS. Det här var en riktigt bra GPS. Är det en bra GPS? Bra. Du har rätt. Det här är en bra GPS. Det var en riktigt bra grönpepparsås. Oxfilé då? Känner du nu själv? Wow! Wow! Mycket mer djup, mycket mer smak. Ändå en konsistens. Du vet, du pratar om lever ibland. Så långt borta från lever när komma. Och den här är ju hängd alltså. Ja, det här är den hängd. Har ju en tydlig hängmörad smak. Precis innan det tippar över. Ja. Den var perfekt hängmörad. De har plockat den precis. Svensk oxfilé i toppklass. Otroligt mycket smak för oxfilé. Sen grillningen, återigen, karamelliseringen, färgen. Wow. Den är perfekt här. Han bara, här har vi en entrecôte, den är väl okej, okay, sa han så? Nej, det sa han inte. Det kändes lite entrecôte. Den ser ju bra ut. Jag kan säga, när jag såg den så har jag ändå ganska höga förväntningar. Jag tycker färgen, han kanske kunde önska den lite mörkare. Men marmoreringen var fin. Den var svensk. Det får var den kommer ifrån. Så jag, är det Dalarö-kossen vi käkar nu? Nej, det var Stockholm om nej. Sjukt smakrikt. Saltet tar upp det, det bär upp. Kryddningen är helt perfekt. Ja. Men, den är extremt bra entrecote. Men som jag sagt tidigare i programmet, jag brukar inte vara en oxfilé-fan. Men den här oxfilén, det var nog den bästa oxfilén jag har smakat. Normalt så är oxfilén så mycket, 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 mycket mild. Alltså än vad det var. Nej, här har vi en oxfilén. Den här smakar som nästan som att äta en, typ en så här, hängmördad högrevskärna. Ja. Alltså det, ja, det är jättemycket smak här. Men när vi såg den, när han visade den, så såg man att den var väldigt, väldigt mörk. Den är marmorerad, den har hängt, den har fått fram smakerna. Och sen återigen, kolla, alltså karamellisering. Jag vet inte vem fan det är som står och steker där bak, men den som gör det faktiskt jävligt bra. Du är en grillmästare. Alltså det som slår mig här på Svartengren, Silis, det är att det är på något sätt, alltså det är mysigt att ha den där stämningen. Men på något sätt så liksom, det är avskalat och här handlar allting om köttet. Det är en ren köttrestaurang. Men steakhouse. Men det märks också på Svartengren när han berättar om det. Aha, det är passionen. Det är exakt. Han älskar det här. Han älskar det här. Och det känns... visar sig också på tallriken. Mm. Entrecôte-korv. Här är ju någonting som är rätt speciellt. Det lät kul. Oj. Mm. När det kommer till korv så är det för mig två saker som, eller framförallt en som är otroligt viktig, och det är fettet du behöver tillföra. En korv ska fortfarande vara en korv. Det får inte vara för mycket kött, för då går det över och blir någonting annat. Här tycker jag vi ligger på gränsen. Smaken är fantastisk, men du känner lite konigheten. Att den är lite grinig. Lite grinig, exakt. Men smaken är ju fantastisk. Men jag skulle vilja ha mer fett. Men den är smakrik som fan. Helt magiskt. Skål. Skål. Atmosfären här inne är... det känns välkomnande. Välkomnande. Och den känns... mysig. Varm. Den är varm. Ja. Det här är allt från stelt. Det här kan jag tänka mig... Jag kan inte tänka mig någon som inte skulle känna sig välkommen. Nej. Återigen, du har ett halvt öppet kök. Du ser vad som händer om du sitter på rätt ställe där vi sitter. Ja. Pulsen, ljudet, nivån.
musiken i bakgrunden. Det är otroligt trevligt ställe. Det är, att det är mycket folk här, det förvånar mig inte. Och med det kan vi väl säga att steakhouse-nivån på Stockholm är på topp. Det finns otroligt bra steakhouse i Stockholm. Bra steakhouse. Jag hoppas ni har blivit inspirerade. Ta en runda. Käka era steaks. Njut. Och njut. Tusen tack för att du tittade. Skål, Elis. Skål.